Hallå! Det lät som att jag skulle yla mot månen. Det blir bra, det blir bra. Så jag hade tänkt mig ett litet äventyr på något vis idag. I förra avsnittet så åkte jag ut med en båt. Och sen åkte jag lite längre fram bara. Jag tror det var rätt norrut faktiskt. Och hittade jag en mesa! En liten ful mesa. Så vi kan plocka på oss en massa terrakotta och skit hem. Om vi vill ha det. Men jag har också den här fina skattkartan här. Som jag skulle vilja ta en titt på. Och då ser vi då min lilla vita plupp är där uppe. Så jag måste sydöst måste jag åka nu. För att kunna få hitta den här skatten. Jag tänkte vi skulle göra det dirr faktiskt. Sydöst, det blir ditåt. Och då kan man titta till så här ibland på den här. Om man kommer in i kartan. Och det borde jag göra snart. För pluppen är ganska stor, sa flickan. Då är det ju så att... Shit. Den här är liksom mitt ute i vattnet här. Det finns en liten strandplupp här. Jag tror att det är där den ligger. Eller ligger den typ här i kanten. Jag tror att den kan vara typ här under. Så... Alltså det är bara att börja gräva egentligen. Jag... Skulle haft en lite bättre spade kanske. Men vi kanske kan fixa... Nej, det finns inga träd här heller va? Jo, där uppe. Tänkte om vi skulle fixa så här dörrar som man kan ha och sätta under. För då får man ju luft. Här. Oh, delfiner! Jag såg delfiner där. Ah, ja, vi fixar lite trä här. Och så gör vi dörrar. Och sen sätter vi dem i vattnet. För då kan vi andas där under. Och ett skelett här också. Jag ska få spö. Kan man få lite ben hem. Det är bra. Hör du? Hörru du! Åh, jäklar vad jag spär på honom! Knockback och fire spectacle. Ah, okej, det blir bra. Han hade ju i och för sig tagit skada innan kan jag tänka mig då. Av solen och så. Men nu ska vi som sagt ta lite trä här. Så blir det fina röda dörrar under vattnet sen. Tror jag ser någonting här under. Ja, precis där kista där. Vad har vi här då? Massa guld. Vi har en Heart of the Sea emerald. Det här var riktigt bra. Vi kan göra en ny spade för att hålla på att gå sönder. Gud vad bra. Och så har vi lite mat där också. Det här är skitbra. Ska vi spränga TNT? Det var ju kul. Det är skitbra. Åh, vilka skatter jag hittar. Åh, vad underbart. Det krävdes bara tre dörrar också. Kan vi slänga ut dem där? Vi behöver inte dem. Jag vill ta och titta lite mer på den här fula mesan. Och vi ska slänga ut den där. Den behöver jag inte heller nu. Men nu kommer jag till en öken här istället tror jag. Eller är det en strand? Det är svårt att veta ibland. Strand är svårt att veta ibland. Kul. Vi kan titta på F3. Och då står det desert. Så det här är bra. Det här tror jag blir fint. Då blir det alltså ett litet tempel snart känner jag på mig. Vi ska se här bakom knutarna. Aj då. Jag är ganska långt från mitt hem. Mm. Men jag har ju mitt lilla kommando så jag lätt kan komma tillbaka igen. Så det är ingen fara. Ska se om vi hittar något coolt. Har jag... Jo, men jag har kaktus hemma. Och jag har sugar canes. Men... Ett tempel vore jättekul. Inget tempel hittat. Men! Titta här! På det här vackra anletet. Vilken fin djungel jag har hittat. Måste jag ta lite screenshot. Därför det där det blinkar. Så i djunglar finns det ju dels meloner. Men också såna här cocoa beans. Som jag är väldigt sugen på att ha. Bara för att kunna ha en brun färg hemma. Vi kan även göra kakor med det här. Men vi tar dem här. Vi skulle kunna ta lite seeds också. Sen matar vi papegojor. Vilken låg FPS jag fick här i djungeln. Har de inte fixat den? Det är för att det är så mycket trä och skit tror jag. Vi ska ta med oss, ska se, är det här djungel? Ja, det är det. Djungelträ. För det är väl på den man kan sätta de här kokobinsarna. Så vi gör sådär. Jag skulle vilja ha haft med mig saplings också hem. Men det kan jag nog glömma just nu. Vi ska dra ner chunksen kanske. Ta 10. Det är bättre då. Jäklar vad det rycker. Alltså det har alltid ryckt i djunglarna. Och jag fattar inte att de inte fixar det. Nu ligger ner på 50 fps. Jag brukar ligga på massa 100. Flera miljarder 100. Vi ska inte mata papegojorna med kakor sen för övrigt. För det är inte bra. Men cocoa beans är fint. Och melon vore ju trevligt också som sagt. Här har vi lite mer. Tar de här som vi har här. Jo, åh, just det. Oh, vines. För brända bullar. Brända. Jag vet inte vad jag säger längre. Men, ja.
höll på brigaden. Jag ska ta med mig Vines hem såklart. Det kan vi ju hänga upp hemma. Det är ju skitbra. Så kan jag göra såna här mossistenar och massa skit. Asbra. Nu har jag ingen plats här. Vad slänger vi ut? Jag vill ju ha allt som jag har på mig. Ja, TNT behöver jag ju för inte. Så, 6 stycken Vines. Det blir skitbra. Kan vi växa dem till fler hemma. Jag har ganska fullt i mitt inventory. Så ifall jag hittar melonen här. Då ska jag nog ta och gitta tillbaka. I och för sig, jag kan hitta tempel också. Åh, oh, mamma mia. Det finns inte. Jo, men här djungeltempel heter det väl. Sån här med pussel i. Jesus, det här är ju skitfarligt. Jag tar fram hinken ifall jag skulle behöva hälla under min kropp sen. Väldigt dåligt med något kul. Har jag hoppat förbi en massa meloner och inte märkt dem, eller? Det känns som det. Fjå! Förutom att jag hittade tempel nu så hörde jag faktiskt en klick här. Så det finns en papegoja någonstans. Bambu! Min älskade bambu! Jag hade glömt att du fanns. Åh, min älskade bambu! Åh, vad fin du är. Vart är min papegoja då? Var den uppe i trädet eller? Här har du fjäff. Var någon som sa fjäff här? Pjätt så blir livet lätt. Här nere va? Oh, vad fin den var! Kan du bli min vän? Nej! Måste ha mer seeds. Mer seeds. Här, räcker det med en till? Papegojvännen! Papegojvännen! Nej! Dra inte! Papegojvännen, du ska bli min vän! Du ska bli så jäkla bra vän, hör du! Bli min kompis! Bli min kompis! Åh, det är så jäkla mörkt här! Hör du, papegojvännen! Där! Nej! Nej, men jag kommer inte... Jag är för tjock, jag kommer inte upp någonstans! Gud vad det var... Mörkt här. Yes! Best friends forever! Nu ska vi in i djungeltemplet och titta här. Och vi har en sån här. Vi kan knocka dig bak så att du dör. Så brinner du upp. Vart går jag in här då? Vi går in så här. Det blir lika bra. Okej, så... Nu buggar han sönder där. Så sättet man kan lösa det här pusslet på, det är genom att helt enkelt att man drar de här spakarna här. Men! Jag ska göra något ännu bättre. Vi ska börja hugga upp här. Vi fuskar lite. Så här blir skitbra. Vi hugger sönder, för det finns alltid skatterna här. Hej sen lilla vännen! Okej, vad har vi här då? Vi har mer järn. Vi har mer guld. Vi har ruby gems! Oh! Behöver jag verkligen ruby gems? Nej, det behöver jag inte. Men jag vill ha dem. Att det är wants them. Okej. Okay. Jag tror jag känner mig redo att gitta hem. Och jag vet inte om den här kommer att följa med mig nu när jag teleporterar hem. Jag ska bara se till så att den flyger efter mig. Där är den. Ja, men den borde teleportera. Hundar gör väl inte det? Men jag känner att jag hittat allting. Ja, det är melonerna jag skulle vilja hitta. Det kan ju... Det kan bli problem. Men jag har hittat liksom bambun. Så nu kan vi göra byggnadsställningar. Och papegoja. Och vines. Så det... Hej. Det är tre bra saker som jag har hittat nu i djungeln. Som jag är asnöjd med. Men vi gör så här då. Att jag helt enkelt... TPR hem mig va? Eller? Ja, det gör vi. Det är mörkt och äckligt här nu. Trigger hope. Sådär. Papegojan, är du här nu? Nej, den är kvar i djungeln. Åh! Eller har du ätit massa tacos och blivit tjock? Jag vet inte. Hörru! Hörru du! Kommer du här och ska attackera mig, ditt lilla fula anlete? Nu tar vi sover. Okej, så nu har jag varit på äventyr och jag hade en annan plan också. Det var ju att jag ville få igång någon sorts kycklingfarm. Det här är ju en bra kycklingfarm, de kläcker ju äggen. Titta hur mycket ägg jag har. Och de här äggen tänkte jag sutta ut då i en typ av
folla av något slag. Jag har ju, har jag en över här eller? Nej, jag får nog bygga ut den till. För den här är ju modulär. Den här kan vi bygga ut hur många fyrkanter i som helst. Så då tar vi en med kycklingar här också. Och då kan jag få fjädrar av dem. Och då kan jag då göra pilar. Och då har jag pilbåge till draken sen. För jag är på G. Jag måste bara fixa lite mer enderpearls. Så vi får ute på natten någonstans. Leta enderpearls. Så vi kan få ögonen. Så vi kan hitta den där endgrejen också. Det är väl det. Annars, alltså jag tror att, för jag har ju ändå liksom netherite armor nu. Fullgearad. Och jag har bra svärd, bra pickaxe. Det är ju de här jag skulle vilja uppgradera också till netherite. Men det är ju, det får bli en senare fråga. Nu ska vi se. Där har vi såna. Emeralderna har vi där, ja. Now, Heart of the Sea. Jag vet inte om man behöver komma in. Det är ju en senare fråga, men jag vet inte om man behöver komma in i någon sån här vattentempel. Det känns som att det får man göra lite senare. När man... efter att man har klarat spelet, typ. Jag skulle vilja hänga ner lite vines så här. Kan vi inte göra det? Så, typ. Får du liksom börja växa ner så här. I en vacker harmoni. Typ om det hänger över lampan där. Och där. Och där också. Så. Så får det liksom växa ner. Det kommer bli skitbra, tror jag. Alltså jag måste bara visa. Jag är nere i en grotta här. Det är typ 4 creepers som är ute efter mig. Jag har slagit som fan i den här tunneln. Och när jag kommer in hit så är det 4 creepers som håller på och bara försöker mörda sönder mig. Men det ska de inte få. Utan vi ska hugga dem här så vi kan få lite... sån här, du vet det, gunpowder. Det är alltid trevligt att ha lite gunpowder. För jag ska ju in i The End och hitta en liten elytra, tänkte jag någon gång. Sen kan jag flyga runt som en kung. Och då behöver jag lite gunpowder. Så, det får vara bra. Jag vet inte varför jag gick ner här. Det var intressant, det var en grotta som var precis vid min kofarm. Men jag tror jag vill upp igen. För jag vill ju börja bygga på nästa kycklingkonstruktioner. Men det var, alltså, grottor är ju alltid grottor. Och där är en enderman också, var det inte det? Jag hörde en enderman och så tyckte jag såg ögonen här. Skelett har vi, men jag vill inte ha skelett. Det är en enderman någonstans här. Hör han också? Är han här? Här inne. Här bakom. Nej, men här är ju lava. Här har jag varit. Det var ju här jag kom ifrån. Eller har jag... Det här är en annan grotta. Eller? Var kommer jag upp nu? Vad är det här? Ja. Nej! Det här kom jag upp här! Vad oväntat! Jag var här borta och höll på. Ah, ja. Vi sussar och så fixar vi den här kycklinggrejen. Jag måste hämta... Vad bra att jag kom hit, för jag måste ändå liksom hämta de här staketen här. Så tror jag har allt. För det är såna, såna och oak fence och såna, ja, precis. Ja, men det är bra. Okej, vi tar och sussar och så bygger vi ut en till fyrkant där. Och börjar bara sutta massa ägg överallt. Så låter det när man suttar dem. Det blir skitbra. Så här bakom. Typ... På den sidan tror jag det blir. Den här kasasappling. Vi sätter den där. Så äter vi lite bit. Så bygger vi ut här. Eller ska vi bygga ut åt det här hållet kanske. Det skulle vi kunna göra faktiskt. Nu går min spade sönder. När som helst här. Där. Kan räkna sig till den där. Alltså vad du håller på, Doris. Hon ligger bakom min rygg. Hon på bara krångla massa. Så vi ska bygga ut. 2 stycken staket, så här. Pop, pop. Och sen är det såna och såna. Så blir staket mellan. Sån, 2 staket. Och sån, eller? Ja, det måste det bli. Så vi hugger dem här. Ja, men sånt där är det. Och sen är det en matta här uppe så att man kan hoppa över. För då kan man liksom hoppa över mellan alla. Det är skitbra. Nu är jag redo att ägga hela skiten här. Nu ska vi ägga skiten och hela skiten här. Ska vi skita skiten och hela ägget. Så jag sätter ut dem här så. Nu kan man hoppa över här. Whoop! Jättebra. Whoop, whoop.
Man säger så man är glad. Woop woop. Och sen bara äggar vi ut här. Så ser vi då hur många kycklingar vi kan få. Och när de här växer upp sen, då kan jag få utvinna fjädrar av dem. Gud, jag skulle verkligen vilja haft en dispenser här, tror jag. Någon sån här auto-clicking redstone-grej. Jag tror inte att de tar skada av ägg förresten när man kastar på dem. Så jag kan göra så här. Det blir ganska mycket kycklingar. Och jag har skitmycket kvar också. Hur många får man av en stack egentligen? Det här är 16 stycken, det är en stack. En bara, eller? En, två, tre. Tre har vi fått nu. En ibland också. Okej, så en stack kan ge en kyckling, men det kan också ge tre. En, två. Ja, tre rekordet. Ah, ja, jag ska prutta ut alla kycklingar här. Och sen ska de få växa upp här. Så kommer vi ha det bra tillsammans. Tills de dör. Sorgligt. Kolla bara vilket djungelfynd vi gjorde tidigare. Åh, oh, gud vad fint. Vi tar och hugger ner dem här. Sätter ut mer. För nu ska vi göra världens största bambufarm här. Sen är det någonting som låter också. Någonting som ni kanske hör att det tuggar lite. Am, am, am. Jag har gjort en sån här. En automatisk bone meal grej. Så jag har lagt in alla seeds. Som jag fick från den här farmen då. Så den här är tom nu. Jag har lagt in det här i kistan här. Så det åker ner i en sån här. Vad heter de? Alltså som gör bone meal i alla fall. Så den här 10 stycken bone meal. Och den håller på fortfarande. Den är fullknökad med seeds. Nu ska vi se. Då tar vi och häller ut lite vasser här, va? Där ja, trevligt, trevligt. Snyggt. Och så bara tuttar vi fjutt så här. Kommer bli så jäkla tjockt med bambu här sen. Det är lite snyggt att de sätter sig så här, att de inte bara sitter i mitten så det blir fyrkantigt. Det är lite coolt att de sprider ut sig på olika ställen. Det är väl precis som... Ja, gräset sitter lika, men typ så här blommor sitter väl olika också. Men det är svårt som här. Den här sticker ju ut lite grann. Det här ser ju fult ut. Det här är min OCD som jag inte har. Den blir arg. Men vi bara trycker ut egentligen. Ja, vi trycker ut allt jag hade där. Du hade två stackar med bambu. Så, det blir sketa bra. Det blir tjockt att gå igenom så här, men det kommer bli asmäktigt när man ser den stora bamben sen. Vad ska vi hitta på nu då? Nu måste ju kycklingarna växa upp. Och det är väl det liksom som jag känner att jag har kvar. Det och enderpearls. Vi skulle kunna gå ut lite nu på natten i och för sig och leta endermän. De dyker upp mest i öknar har jag märkt. Eller så är det bara en ren slump att de gör det. Men i öknar så är det väldigt platt. Det är kallt. Det finns liksom inga block som är i vägen. Och det är väldigt öppet landskap. Så jag tror att de gillar att spåna i öknarna faktiskt. Förutom att de gillar att spåna i det ändå. Så jag ska nog bort hit tror jag. För här har vi ju ökenstaden där. Jag vill ju i och för sig inte att invånarna i den staden ska dö. Så jag får nog springa bort lite mer här, tror jag. Hörru. Fuling! Fulsklätt är vad det är. Dagens, eller kvällens första offer har vi här. Titta på hans, han blir arg. Kommer han attackera mig. Så, va! Ska han brinna den jäken? Kom igen då! Ge mig en pärla! Och så kommer det massa jävla creepers och skit här också, såklart. Kom igen, ge mig en pärla då! Pärla! Pärla! Nej, ingen pärla. Alltså jag har varit ute och fightats hela kvällen här. Jag har fått inte så jättemycket gunpowder. Jag trodde jag skulle få fler. Men det är ju precis när jag hugger den. Det är då jag får gunpowder. Och då alla lyckas brinna upp istället. Och det är inte så coolt. Men det är jättemycket creepers här ute verkligen. Så ifall ni vill ha en creeper fighter så tar jag ut till... Oh! Tar jag ut till öknen. Och fixar det. Kolla, jag har fyra bara. Det var riktigt dålig utdelning på den här natten nu. Men bara en enderman och ingen enderpearl.
Jag känner att det kommer bli väldigt svårt att få tag på enderpearls när jag väl behöver det. Det blir mycket grinding. Aj då, nu är jag hungrig då. Både IRL och i spelet. Sen försökte jag få tag på en skiva också. Fick jag inte heller, så det har inte varit så... Oh! Det har inte varit så jättebra natt. Jag vet inte om jag har varit... Ja, men det är väl den ökenbyn jag var i. Jag trodde det var ett tempel. Hörru. Man kan strafa runt om jag så träffar dem typ aldrig. Lite trick. Ah, ja. Nej, det var ingen bra utdelning på den här ökenkvällen, må jag säga. Vet inte om ni ser det här så noga, men... Det är faktiskt ett skepp som är på land här. Och jag tänkte om vi skulle ta och kika lite i den här, vad som finns då. Kanske inte finns någonting i och för sig. Är det helt tomt, eller? Här är ju undersidan. Det kanske inte har spånat någonting i den här. Eller så ligger allting under sanden här. Där! TNT! Wheat kan vi ha. Carrots vet jag inte om jag har hemma faktiskt. Potäter behöver jag också. Papper behöver jag alltid. Suspicious stew. Vi tar och äter de här. Hör du? Vad vill du? Ska du spränga upp mitt skepp nu tänkte du? Jag vill ha din gunpowder! Okej, okay. Suspicious stew får man dels mat av, men man får också konstiga egen... Nej! Var kom du ifrån? Du kommer inte från min by, hoppas jag. Du måste ju spånat ute i ingenstans, hoppas jag i alla fall. Ah, ja. Man får olika egenskaper. Man kan typ flyga av dem och bli osynlig. Massa sådär. Det är potion-effekter man får på dem. Så jag tänkte jag skulle hoppa runt lite här tills jag blir hungrig. Kanske typ slå lite kaniner. De är så svåra att träffa dem här. Så. Lite stekt kanin har jag ju ändå så av. Nu ska vi se. Nu ska vi äta den här. Då fick jag... Ja, här fick jag weakness. Jättebra stuvning verkligen. Oj, vad gott det var. Jag har en till på mig. Så vi kan hoppa omkring lite mer. Och samtidigt leta efter ett tempel. När vi ändå är i öknen här. Men... Jag har ingen tur idag med någonting känner jag. Alltså, jag har hittat mesa och djungel i och för sig. Djungeln var jättebra med templet och allting. Och vi fick ett vines. Vi har fått hem lite grejer ändå. Ja, men jag har kommit någonstans. Men jag skulle vilja haft mer enderpearls. För det liksom börjar närma sig endgame. Jag skulle kunna ta och leta reda på templet direkt. Om jag hade haft mer enderpearls. Och så måste vi sätta det i ögonen i endportalen också. Så jag måste ha ganska mycket, minst typ 8 tror jag, 8-9 stycken. För säkerhets skull då. Så måste jag blaze powder på det också. Så måste ändå in i ned... Ja just det, det är lite kvar ändå. Men annars har jag liksom fullgearat med det jag vill ha. Kan jag bli hungrig någon gång eller? Man går och hoppar så här och slår då. Oh my god, oh my god, oh my god, vart är du? Där är du, där. Titta på dig, är du arg nu? Kom nu. Jag vill ha din pärla. Jag vill ha din pärla. Kom till mig, jag ska slå dig. För du är en enderman. Jag ska slå dig. Nu ska jag slå dig. Slå dig. Slå dig. Yes! En enderpärla och ett gräsblock. Gräsblock är ju väldigt ovanlig att få. Om man inte har silk touch, vilket jag inte har. Nu ska vi fila genom en suspicious stew. Sådär. Och då fick jag jump boost. Woo! Woo! Inte så jättehögt, men... Lite högre än vanligt i alla fall. Okej. Nice. Den här slänger vi ut. Cooked rabbit vill jag nog inte ha. Nu är det nog bara att ta sig hem tror jag. Ska vi se. Trigger home. Där. Nice. Då har jag massa att lämna av. Jag fick socker på resan också av en häxa. Jag ska se. Jag har 2 ender pearls. Har... 29 gunpowder. Vi skulle kunna göra en kista bara med typ mobdrops. För att sortera ut lite. Det vore ju skitbra faktiskt. Med lite tidsmagi så har vi då fått en massa vete. Och här borta har vi då härliga potäter. För jag fick nämligen en kommentar. Tror det var på förra videon. Eller ifall det var förra. Då jag bytte vete med villagern borta i byn. Och han hade ju även som att kunde byta potäter. Då sa jag att det är inte värt att ha. Och byta potäter och odla där istället. Men... Den här tittaren påminner mig i kommentarsfältet om att man får ju faktiskt 3 potäter. Man kan få upp till 3 stycken av samma. Eller typ, man kan få fler i alla fall. Så det är ju mer värt det. Nu ska vi ta och spola rent här. Och så ska vi samla upp allt här. Och så ska vi börja att odla potäter istället.
Vi kan ta typ båda och. Vi kan ta både vete och potäter. För jag behöver ju ändå vete till att mata mina kossor och sådär. Ja, det var det. Så nu ska vi se hur mycket potäter vi fick här då. Det vet jag inte än, för alla har nog inte ramlat ner där än. Nej. Okej, så här då. Vi hoppar ner här. Så. Här blir bra. Men, vart med det? Ska vi inte sätta TNT där? Jag vet inte varför jag har TNT på mig. Helt idiotiskt. Ah, ja. Nu ska vi ta alla de där. Och så ska vi börja odla upp här också. Men jag fick 54 potäter, så vi börjar med dem. Kort och gott. Ta med mig den här ifall jag kommer hoppa sönder något. Det gjorde jag också direkt när jag hoppade ner här. Första gången jag hoppade sönder det, fast jag hoppat likadant förut. Ah, ja. Jag ska odla upp lite här då. Och så ska vi få upp ett stort fält med potäter så vi kan sälja till den här snubben och få emeralder av. Och de emeralderna kommer jag använda för att få mer mendingböcker. För mending är ju the shit of all shits. Haha! Kolla den här bambuskogen! Det här vill jag kötta ner. Man tar väl svärdet va för att få ner det på snabba sätt. Jag vill kötta ner det någon gång. Men just nu tar vi och fixar den här igen. Så vi trycker på knappen där borta. Skördar det, tar ut mer potatis. Sen kan vi gå och titta på den här villagern. Och se hur mycket vi kan sälja egentligen. Åh, det är så fint det här när du åker ner. Jag älskar det. Det är så fantastiskt smidigt. Slipper man gå och plocka själv. Åh, gud vad bra. Okej, trycker tillbaka vattnet. Så måste jag gå och sova också. Så hinner det dra ner sig lite i hoppen under tiden också. Men det är väl det som är tanken nu. Jag ska gå och se hur mycket potatis han ville ha. Kan vara lika mycket faktiskt. Om det är 20 potatis där också. För en emerald. Och det liksom... Av det där lilla som ni såg att jag skördade första gången här med potatisen, så fick jag liksom 50. Så det borde inte vara något problem att få mer nu. Ska se, jag hoppar ner här igen. Hugga upp. Det är inte smidigt på något sätt här. Jag skulle kunna... Oh, vi gör så här istället. Sätter en... Vi sätter en skylt där. Det blir nog bra. Jag måste bara crafta den först. Kan vi skriva något snuskigt på den? Som man alltid gör. Men hörde, jag vill ha mer! Mer trä! Sådär. En skylt. Ska vi skriva på den här då? Stopp! Så åker jag ner här istället. Och då har jag inga problem med att hoppa upp och ner ifall jag ska plocka upp där. Det blir skitbra. Vi slänger ut dem där. Jag vill inte ha. Jag vill inte ha dig. Nej, jag vill inte ha. Vi ska ta och odla upp resten av... Fan, ska vi göra en till batch? Ska vi göra en till batch med potatis här och se hur mycket vi får? Det är värt. Vi trycker ut en till batch. Hur mycket potatis får man av 1, 2, 3, 4 lager med potatis i en automatisk farm som är 5 bred? Det ska vi se nu. Hur mycket potatis får vi? Jo, det bara skördas. Flyger potatis ner här. Rutten potatis. Fin potatis. Härlig potatis. Till mina villagers. Eller till en villager. För det är bara en som vill ha potatis. Jäklar, det där var inte bra. Jag måste nog ha en vägg där, ja. Och därför jag hade väggen. För annars så flyger allting ut sådär. Coolt. Okej. Du vet det. Men. Det kommer inte in någon potatis alls här. Men titta här. Det här är ju sjukt bra. Så vi skulle kunna börja odla potatis. På allting förutom på överstan. Där skulle vi kunna ha vete. Vi gör så istället. Sen ska vi gå till villagern snart då och peta ut lite potatis i hans mun där. Vi kan ta vete längst ner så har vi potatis resten. Så jag klipper tills jag är hos villagern. Villagern i hålet. Ska du ha lite mat? Ska du ha på 26 potatis? Ja, men det är lugnt. 26 potatis här så får jag såna. Det blir ju jättebra byte. Så får vi levla upp dig. Du är dum i huvudet. Jag får ju ge dig massa potatis och du bryr dig inte ett skit. Hej! Det här, nice. Och sen, nu vill jag inte ha mer, men det är skitsamma. För att jag har ju ändå vete här som vi kan byta med. Kan vi få skitmycket? Kolla, jag har liksom 23 emeralder. Nu skulle vi kunna få en till mendingbok. Mother Truckers! Wow, 27! Du är ju fantastisk! Och nu får jag rabatt! För att han gick upp i level va? Han är snart att gå upp i level. Nu! Oh, han gick upp i level nu! Oh my god, titta! Cookies. Åh, meloner! 3 meloner! Det här är ju skitbra! Nej, vänta nu, det är hela meloner. Det här är inte bra. Fast, eller är det där?
3 meloner. Jag skulle kunna sätta upp värsta melonfarmen, för jag hade ju meloner hemma nu. Och det är en sån där gubbe. Han hade ingen kul, va? Han hade mest såna här, just det. Det var såna huvudgrejer, melonhuven. Nej, det vill vi inte byta till oss. Ah, ja, Trigger Home. Och nu har jag 27 stycken såna här. Vi tar en bok här borta. Där är en tom bok. Så går vi till villagern som jag har kidnappat sen avsnitt tillbaka. Och så ber vi han att byta det här mot en mendingbok. Och det är ju så fantastiskt. Det är ju så fantastiskt. Kolla, jag har mending igen. Var ska vi sätta den på då? Ska vi sätta den på svärdet? Eller rustningen? Nej, jag har ganska bra durability på rustningen fortfarande. Vi sätter ihop den med svärdet, det blir bra. Vart har jag min... här, min lilla anvil. Anvil. Har den en mending? Yes! Ultimata svärdet! Nästan, alltså, den har bara lite knockback 2 fire aspect. Jag vill ju ha sharpness också, men jag vet inte om man kan ha det och typ knockback samtidigt. Osäker. I alla fall, nu har jag en självlagande svärd. Så varje gång jag får XP så lagar det mina verktyg. Och det är ju både gott och ont. För att om jag till exempel ska slakta av lite kossor nu, så kommer han att laga verktygen istället för att... men, kan jag få någon crit hit här? Istället för att ge mig XP. Tror jag. Eller får jag både och kanske? För jag ser att jag får XP. Nu dödade jag inte av riktigt alla kossorna, men jag fick 57 biffar i alla fall. Så nu är det bara en sak jag vill göra innan jag säger adjö. Och det är att hugga ner allt det här. Jag kommer fylla upp ett helt inventory för de här. Men jäklar vilket härligt ljud det är. Oh my god. Det är så mycket bambu. Det är så sjukt mycket bambu det här. Ja, tack för att ni har kikat på det här. Tack så mycket för att ni kommer att titta på min serie framförallt. Där jag ska klara av Minecraft helt själv. Jag hade gjort det innan. Så jag tänkte jag ska göra det. Jag skriver mig fan på att jag ska göra det också nu. Så nu... för mycket bambu. Screenshot på den då. Ha det bra allihopa. Ses imorgon. Hej då.